kanske den som jag föll direkt för dig. Och hur ska jag förklara mig när allt jag vill är ju bara att vara med dig. Men det är svårt när man inte vet två när du inte förstår om man ser hur det går. Som en sten, är du inte en BV. När jag kollar på TV utan dig känner jag mig typ helt fel. Det kan vara svårt ibland, det kan vara hårt ibland. Jag måste ro i landet min håll. Om man snackar så här uppe, det är en mirakel. Vända mig ut, jag vill göra något extremt av varenda minut. Gälla mig stilig och känner du. Eller ställa på finna på människa och djur. Och hur är det möjligt? Har det hänt så här med mig? Jag håller det mig själv, det är ju löjligt. Men nu har det hänt, jag har det hänt igen. Och jag säger att jag torskar aldrig. Men jag torskar för dig, jag faller aldrig. Men jag faller för dig, jag torskar aldrig. Jag faller aldrig in. Men jag faller, jag faller, jag faller. Jag torskar för dig. Jag faller aldrig. Men jag faller för dig. Jag torskar aldrig. Jag torskar för dig. Jag faller aldrig. Men jag faller, jag faller, jag faller. Jag faller aldrig. Tack för oss, ni har varit en fantastisk publik. Tusen tack! Glöm inte att kolla in Kärran Kulturen, den också, och kanske.